Plattformsekonomin, den så kallade gig-ekonomin, växer i snabb takt. För många kanske tankarna går till cykelbuden och Uberförarna och deras möjligheter att gigga. Det vill säga att erbjuda tjänster till kunder och få betalt per uppdrag. Men giggandet skapar även möjligheter för akademiker att ta sig an tjänster via digitala plattformar. Saco har tagit fram en rapport om plattformsekonomin som heter Varför giggar akademiker? Och den ska vi diskutera här idag i studion. Mitt namn är Caroline Cederqvist. I vanliga fall är jag pressansvarig på fackförbundet Akavia. Med mig här idag har jag Helena Sjöström. Du är vice vd på Nox Consulting. Ja. Och vi har Anders Bucht. Du är utredare på DIK, facket för kultur, kommunikation och kreativ sektor. Precis. Och Jenny Wahlbeck, som är jurist och utredare vid Saco och författare till rapporten. Ja, det stämmer. Välkomna hit allihopa. Jenny, vill du börja med att berätta om rapporten? Ja, men precis. Vi såg ju att plattformsekonomin går i snabb takt, den utvecklingen. Och vi vill ju såklart ta reda på hur påverkar det akademiker. Det vi känner har saknats är en bild av akademiker som arbetar via digitala plattformar. Vilka är de? Vad har de för utmaningar och hur ser deras drivkrafter ut? Och därför valde vi då att göra en undersökning med hjälp av Enkätfabriken för att ta reda lite mer på hur det ser ut för akademiker som vi nu har sammanställt i den här rapporten. Vilka är akademikerna då inom gigekonomin? Ja, men det är lite roligt att se att det är en väldigt heterogen grupp. Det som såklart binder dem samman det är ju att de har en utbildning på högskolenivå. Men annars så skiljer de sig ganska mycket åt och även deras förutsättningar. I vår undersökning så såg vi att det fanns psykologer, översättare, nätverksarkitekter, content writers, studenter såklart. Vi såg också att den yngsta personen i vår undersökning var 26 år gammal och den äldsta var 62 år gammal, vilket var väldigt roligt. Majoriteten var kvinnor i vår undersökning, vilket skiljer sig lite från andra studier som handlar om gig. Vi såg också att många av de som utför det här giggandet, de kan vara både arbetstagare och egenföretagare. Och man väljer ofta att kombinera arbetet via den digitala plattformen, antingen andra gig eller uppdrag, eller studier eller en vanlig anställning. Och så såg vi också då att de här själva uppdragen, de kan liksom gå från allt från bara ett par få timmar till att det sträcker sig över flera månader också. Du nämnde ju nu både ordet gig och egenföretagare. Eftersom gig-ekonomi är ett ganska nytt begrepp, är det ett nytt ord för att vara egenföretagare eller är det två olika saker vi pratar om? Nej, så behöver det inte nödvändigtvis vara. Man kan ju faktiskt vara både arbetstagare, anställd eller egenföretagare när man jobbar som giggare. Gig är ett sätt att beskriva hur arbetet organiseras, vilket ofta är via digitala plattformar. Och också ofta att de är kanske lite kortare i omfattning, alltså gig helt enkelt. Och det här med drivkraften då, vad är det som driver akademiker att vilja gigga? Ja, men det var ju jätteroligt att se också att den tydligaste drivkraften bland våra intervjupersoner, det var just den här möjligheten till flexibilitet. Det vill säga att välja när och var och hur jag själv vill arbeta. Men det handlade också om att hur kan jag få ihop mitt arbetsliv med privatliv? Vi hade en person som hade sömnbesvär och såg det som mycket lättare att jobba på det här sättet och det finns en flexibilitet till arbetstider jämfört med en vanlig anställning. Man såg möjligheter till nya utmanande arbetsuppgifter, kompetensbyggande, ett sätt att bygga upp sin portfolio. Och det var också intressant att se att de psykologer som var med i undersökningen, de såg det här som ett sätt att få samhörighet med andra psykologer. Man kunde få ett kunskapsutbyte som man inte fick i sin traditionella psykologroll som ofta beskrevs som ganska ensam. Mycket intressant. Anders, jag tänker, du jobbar som utredare på DIK. Hur ser det ut bland era medlemmar? Alltså, vi kan se att gruppen egenföretagare är en växande grupp hos oss. Och liksom om man bara pratar om giggar och plattformsekonomi så är det ganska svåra begrepp att liksom definiera. Vi brukar prata om att liksom,
Giggare kan man ju vara, precis som Jenny säger, oavsett om man är, liksom går på visstidsanställningar eller om man är egenföretagare eller om man går igenom liksom egenanställningsföretag. Alltså, de flesta av våra egenföretagare skulle jag säga är i någon bemärkelse giggare för att man hoppar mellan uppdrag. Vi har ju en relativt stor grupp också som jobbar, som hoppar på att ta mycket långa projekt. Och det är väl många egenföretagares dröm att hitta de där stora projekten. Men väldigt många giggar, eller frilansare har man ju alltid pratat om. Och det vi kan se, jag tog också del av en undersökning som Svenska Nomader och Gigster gjorde, som båda är kopplade till plattformsekonomin. Och de visade att ungefär bland deras medlemmar, som ju då verkligen är kopplade till plattformsekonomin, så var det ungefär bara 10% av uppdragen som förmedlades via liksom, plattformsföretag. Och där, det gäller samma sak för våra medlemmar. Vi kan se att alltså, Facebook och LinkedIn är liksom många gånger större än alla plattformsföretagen tillsammans. De flesta får fortfarande sina uppdrag genom privata nätverk. Ja. Så att det, är liksom, det här är ju en liten företeelse, men vi kan också se att alltså, vi stängde en enkät här i måndags där jag frågade liksom, synen på plattformsekonomin. Och jag skulle säga att de flesta var försiktigt positiva. De ser det som ytterligare ett sätt att hitta uppdrag. Men jag får fråga, flika in här, både Jenny och Anders, det låter som på er att det är någonting som växer. Även hos akademiker. Och blir vanligare. Ja, jag tror att de studier som finns visar väl att det är en ganska marginell företeelse i stort. Men det man skulle kunna tänka sig att pandemin har också medfört att man faktiskt har fått ett nytt sätt att tänka kring att jobba på distans och att man kanske också ser både fördelar och nackdelar med det här sättet att jobba. Vi ska komma in lite mer på det, om pandemins möjligheter som det ändå kan ha skapat. Ju. Men jag tänkte att vi ska presentera dig lite mer ingående också, Helena. Vice vd Nox Consulting. Berätta lite om er affärsmodell. Ja, och vi är ju mitt i gigekonomin, men ändå inte en gigplattform. Utan vi beskriver oss själva och det vi gör, kanske mer i termer av matchningsaktör. Man pratar om konsultförmedlare, konsultmäklare. Och även där så finns det en stor flora av väldigt, väldigt stora skillnader på hur man jobbar. Så om vi ska beskriva Nox så skulle jag säga att vi är en konsultmäklare men en relationsmäklare. Och då skiljer vi på det till skillnad då från transaktionsmäklare som kanske mer är plattformen bara. Man är en marknadsplats, där läggs uppdrag upp. Som frilansare kan man inte påverka uppdraget, man kan inte påverka pris och all dialog är på plattformen. Det är en transaktionsmäklare i våran värld. Medan vi jobbar vi har ett annat hur, liksom hur vi bedriver våran affär. Vi har egentligen samma affärsmodell, alltså att vi tar en marginal på priset. Men på Nox så jobbar vi med att bygga och driva ett community. Så vi har idag ett stort nätverk av nästan 3000 egenföretagare. Ser ni också ett växande intresse just för definitivt, att gigga? Definitivt. Och vi jobbar ju primärt med IT, även om IT idag är liksom all affärsutveckling. Så det är ju brett tekniskt kan det vara liksom en stor variation av roller. Men merparten av dem som är i våran vardag, de är ju säkert 95% är akademiker skulle jag tro. Så att där finns de. Här har vi, liksom, IT är ju en extremt stor liksom, marknad för att ta uppdrag, oavsett om man kallar det gig då. Men jag tänker att det borde ju finnas, precis som du är inne på Jenny, vilka det är akademikerna som giggar. Att det borde ju finnas en större, alltså att det kan gälla egentligen vem som helst. Ja. Definitivt. För IT går mina tankar automatiskt till. Ja, men vi jobbar inte med HR-ekonomi, men vi ser ändå att det växer extremt mycket. Tror även liksom, alltså, det händer i alla branscher. Men just plattformarna skulle jag också säga, alltså de som finns internationella gigplattformarna, de är ju relativt små ännu på den svenska marknaden. För akademikeruppdrag. Däremot så är de för cykelbud och för enklare, liksom mindre kvalificerade roller. Där har de säkert ett annat utrymme.
Anders, du ville flika in något? Ja, men jag tycker det är så intressant, för jag håller precis med i det du säger. Och när du pratar om att ni liksom är relationsbyggande, för problemet med plattformsekonomin för liksom kvalificerade uppgifter, det är att det blir någon form av blind dating. Där du som uppdragsgivare vet inte vad du får, du som uppdragstagare vet inte heller vad du får. Så att, alltså, det finns ett inbyggt problem i den grejen där man lätt vill gå. Så fort du har skapat en relation med en konsult eller en uppdragsgivare så vill du ju bygga på den. Du går inte tillbaka till plattformen och letar efter en ny blind date. Så det där skulle jag säga kommer vara ett motstånd som kommer göra att det blir svårt för plattformsföretagen att ta jättestora andelar av många kvalificerade yrkessektorer. Håller med, och jag tror att det till syvende och sist handlar om, kan man bryta ner liksom förenkla och bryta ner till avgränsade arbetsuppgifter. Ja, men det är ju rimligt inom vissa yrken och för vissa arbetsuppgifter. Om jag vill att någon ska köra min gamla soffa till tippen eller beställa mat och så vidare. Men om vi ska bygga om målarkitekturen på vårt bolag eller vi ska migrera alla våra applikationer till ett nytt datacenter och så vidare. Det blir svårt att reducera ner till produkter som man beställer på en plattform. Men jag tror att behovet kommer finnas av både och. Och det är det vi ser. Liksom, vi ser att det växer. Och jag tror att det kommer hända jättemycket de kommande åren. Vi ska fortsätta prata förstås och gå in också på de negativa konsekvenserna kanske lite mer. Men nu ska vi först titta på ett inslag med Sebastian Jansson som är en giggare och han arbetar som marketing consultant. Hej, jag heter Sebastian. Jag jobbar med digital marknadsföring. Jag jobbar remote och har gjort det i 4 år och just nu så sitter jag i Açoia i Portugal. En arbetsdag för mig börjar alltid 7.30 med ett morgonmöte med en av mina kunder. När det är klart så brukar jag ta ut mina hundar på en promenad här vid kusten och kolla lite på havet. Och sen när jag kommer tillbaka så är det fullt ös, precis som en vanlig arbetsdag på vilket kontor som helst tror jag. Det är kampanjer som ska planeras, det är mejl som ska besvaras, det är möten som ska zoomas in till. Och alla de delarna skiljer sig verkligen inte mycket från ett vanligt kontor. Sen vid lunch så brukar jag ta ut hundarna på en lång promenad och sen när jag kommer tillbaka så lagar vi lite mat och sen så brukar jag börja jobba igen. Och det är ju som sagt, jag är ju frilanskonsult och jag jobbar för en rad olika kunder. Därav så är varje dag, skulle jag säga, unik i sig. Vissa dagar är mer att göra, andra är mindre. Och det är mycket variation, vilket något jag verkligen tycker om. De uppdragen som jag jobbar med får jag på en rad olika sätt faktiskt. Nu när jag har gjort det här ett tag så kommer det mer och mer på referens från andra som jag jobbar med som har varit nöjda. Men min primära uppdragsgivare är en konsultförmedlingsbyrå som helt enkelt hjälper bolag att hitta konsulter med de specialkompetenserna som de behöver. Och det kan vara för ett 10-timmars uppdrag, det kan vara för ett halvårs uppdrag, det varierar mycket. Och man väljer mycket själv också vad man väljer att ta. Jag kommer ihåg när jag började min resa som digital nomad så hoppade man ju på alla uppdrag man kunde få. Men idag så har jag väl lyxen att kunna välja lite utefter vad jag känner är mest motiverande och mest inspirerande. Sen så är det såklart en ekonomisk faktor som spelar in också när det kommer till de uppdragen som man väljer att ta och de som man kanske väljer att inte ta. Just nu när jag jobbar så brukar jag sitta vid köksbordet. Jag har en sån här smart arbetsställning så jag kan sitta på ett ergonomiskt sätt, vilket är såklart jätteviktigt när man jobbar mycket. Jag brukar ha en valp i knät som ligger och sover där. Och just nu så har jag en tidigare kollega som jag hälsar på och som sitter vid köksbordet och jobbar också. Men ibland så brukar jag gå till ett café eller till ett coworkingställe. Beroende lite på vad man är kanske sugen på för dagen. Det är det som är så skönt med att kunna välja själv. Just att det man känner för är det man väljer att göra. Det är inte några måsten om vart man ska befinna sig. Så länge wifi är bra. Nej, men kan vi dela mitt liv i två när det kommer till just den biten.
jag är inte jättebra på att sälja. Det är inte min specialistkunskap. Min specialistkunskap är att skapa bra kampanjer på sociala medier så att folk köper mer saker eller att de lär sig om en ny produkt. Och därav så kändes det jätteskönt för mig att kunna välja en partner som sköter hela säljbiten. För mig personligen så tycker jag det är skönt att kunna välja när och var jag jobbar. Jag har tidigare varit konsult och jag pendlade 3 timmar om dagen. Och det var liksom, det var 3 timmar om dagen som var borta. Det var väl 60 timmar på månad. Det är väldigt, väldigt mycket tid som försvinner egentligen till att ta sig till och från arbetsplats. Och de 3 timmarna kan jag nu istället lägga på promenad med hundarna, att laga mat, träna. Man har ju nu under corona kunnat testa på flera nya hobbies. Och matlagningen har väl varit en av mina. Frågan man ska ställa sig själv kanske vilket liv man vill leva. Jag kände att pendla från Södertälje till Spånga inte var liksom optimalt för mig. Jag tyckte det var jättegivande när det kom till jobbet. Men jag anser inte att livet ska vara byggt runt ens jobb, utan jobbet ska vara byggt runt ens liv helt enkelt. Och att jobba på distans har i alla fall gett mig den möjligheten. Sen har man tider på året då det är mer att göra. Vi har Black Friday som närmar sig mitt stormsteg. Och då är det såklart mycket mer arbete än under juni månad när till exempel halva Europa är på semester. Och det är väl, jag skulle säga, jag kommer tillbaka till friheten. Friheten att välja när jag jobbar, vart jag jobbar och såklart hur mycket. Och det, jag tycker det känns väldigt, väldigt bra för mig i alla fall. Jag tror inte att det är för alla, men jag tycker att alla ska testa det. Jag tror att en av de stora utmaningarna som många digitala giggare har är att det är väldigt enkelt att inte tydligt växla mellan jobb och fritid, utan att det blir som en mix. Man jobbar lite hela tiden, man är ledig lite hela tiden. Det blir inte de här, nu jobbar jag i 6 timmar om det är så, och sen så gör jag inte det alls 8 timmar. För många kan det bli att man överlappar lite för mycket, så att man aldrig känner sig fullt fokuserad eller aldrig känner sig ledig. Och det är någonting som man måste vara ganska disciplinerad med, tror jag, för att trivas på bästa möjliga sätt. En annan del kan vara just det sociala. Att man inte får den sociala kontaktytorna som man har i ett vanligt kontor. Det är någonting som jag läser om i många giggrupper för de som jobbar digitalt. Att just hur skapar man sig en community? Och där så finns det också många co-living, co-working-ställen där man både bor och jobbar som då anordnar event eller liknande. Stor fråga. Jag tror att när man väljer att börja frilansa och gigga så avsäger man mycket av det ansvaret en arbetsgivare har. Och får ta på sig det själv när det kommer till att kolla upp både skatteregler om du ska vara utomlands eller de kontrakten du skriver. Att vad händer om jag blir sjuk? Har jag rätt till sjukersättning och hela den biten? Så det är mycket som man inte har för givet längre. Då är det såklart bra att kunna bolla det med någon som kan de här ämnena. Men jag skulle säga att mycket ansvar ligger på en själv. Att i alla fall kolla upp grunderna. Jag tror en sak som många behöver råd med är just med redovisning och den biten. Många väljer att starta eget bolag och sen fakturera genom de här digitala plattformarna eller konsultbyråerna. Och det är såklart jätteviktigt att följa de lagarna som kommer till skatten så att man gör rätt för sig. Sen så skiljer det sig såklart om man har bostad och familj i Sverige, om man tar med sig barn. Det är många sådana delar som är viktigt att hålla koll på. Jag var ju faktiskt i en ganska unik situation när jag jobbade i Sverige. Jag jobbade nu på ett av få bolag som inte pensionssparade till sina anställda. Så jag har ju aldrig haft den biten. Jag vet inte, för mig är det väl ett utbyte. Jag har väl valt att ta bort tryggheten för att ha mer frihet. Och jag tycker friheten är någonting jag värderar högre än den traditionella tryggheten. Jag pensionssparar såklart till mig själv och känner att det är ett ansvar som jag kan ta. Men självklart om jag skulle bryta händerna eller någonting och faktiskt inte kan jobba, då har inte jag rätt till sjukförsäkring eller någonting sådant. Och det hade såklart varit väldigt, väldigt jobbigt.
Men i de bitarna så gäller det ju att bygga upp en buffert så att man klarar sig ett tag. Det är någonting som man ska vara medveten om. Det är ett utbyte man gör. Frihet mot trygghet då. Nu kan jag bara tala för mig själv, men att frilansa har väl gett mig en större ekonomisk frihet också än när jag var fast anställd. Så jag har möjligheten att bryta händerna. Jag hoppas inte att det händer. Men beroende på vad man gör så tror jag det är väldigt viktigt att tänka igenom den biten. Och tänka igenom vad är liksom minimum jag kan klara mig på. Så att man alltid har i alla fall 2 månaders buffert på bankkontot för vad ska man kalla det, om olyckan är framme. Det var Sebastian Jansson om sina erfarenheter som giggare. Han pratar ju mycket om att vara en digital nomad och friheten. Men just det här att det har ju också negativa konsekvenser som också han var inne på. Jenny, vad visar rapporten när det kommer till de negativa konsekvenserna? Mm. Det beror lite på liksom hur man menar, men jag tror absolut att Sebastian är inne på någonting väldigt kärnfullt. Det vill säga att sättet att organisera arbetet på det här sättet, det kan innebära ett ökat ansvar för individen. När det kommer till arbetsvillkor, när det kommer till försäkringar, när det kommer till avsättning till pension med mera. Och jag tänker att Sebastian säger det lite grann själv, att han tar ju lite på sig det här arbetsgivaransvaret och tar det själv och byter lite tryggheten mot frihet. Något som vi såg i vår rapport, det var ju lite oroväckande att det fanns en liten kunskapslucka hos intervjupersonerna när det kom till just arbetsvillkor, pension och försäkringar. Att man visste inte riktigt vad som gällde. Och det är ju allvarligt. Och här måste man ju också fundera, hur mycket kan man kräva av individen? Och jag tror att också det skiljer sig lite mellan, är man en självständig, autonom egenföretagare eller är man anställd? Någonting annat som jag tänker är att, dels så tänker jag att, varför kan man inte få både och? Jag vill ha trygghet och frihet. Mm. Men en annan del som jag tänker att... Hur uppnår vi det? Ja, precis. Mm. Men en annan viktig del som är viktig att komma ihåg att just det här positiva resultatet, det vill säga att många av intervjupersonerna såg möjligheterna med att gigga, så ser ju verkligheten inte ut för alla akademiker. Man ser ju att vissa akademiker också giggar för att de måste, de har inget annat val. Och där ser vi exempelvis studier som visar på att invandrade akademiker istället för att hitta ett jobb som matchar deras utbildning och kompetens kanske får jobba som matbud. Men vi ser också exempelvis som översättare då, där hela branschen har genomgått ett teknikskifte vilket har påverkat yrket. Och det gör ju också att det är en väldigt stor konkurrens som pressar ner ersättning och lön och villkoren är kanske inte heller alltid de bästa. Just det. Vad säger du, Helena, utifrån det som vi såg nu med Sebastian och så? Jag tycker att han beskriver ju på ett väldigt... Man förstår, jag tycker att han tar oss in i liksom hans värld på ett bra sätt. Merparten, jag skulle säga absolut majoriteten av dem som är egenföretagare i Nox nätverk, de är ju frivilliga giggare och jag tror att det är viktigt att liksom, vi behöver se att det är liksom olika vägar in i giggandet. Är det frivilligt så tror jag för de flesta så överväger fördelarna. Och jag skulle säga, när vi frågar och pratar med våra egenföretagare så är det friheten primärt och det ordet. Liksom, det är friheten man söker. Och då handlar det om friheten att välja såklart vilka uppdrag. Välja när man jobbar, men också det här att kunna styra sin egen utveckling. Och det han är inne på, det är ju liksom, jag tycker han säger det tydligt, man blir sin egen chef när man kör eget. Och då som egen chef så landar ju ganska många ansvar på mig. Man behöver tänka försäkring, man behöver tänka pension, vad händer om jag blir sjuk? Hur ska jag jobba långsiktigt med min kompetens så att jag är relevant liksom, om ett år, om 5 år och så vidare. Men också såklart, alltså den vanligaste frågan och det viktigaste fokuset för en egenföretagare, det är ju, har jag uppdrag? Mm. Och det kommer på plats 1, 2 och 3. Just det, att klara sig ekonomiskt. Ja. Och också få den där kompetensutvecklingen. För det blir ju, precis som ni är inne på, det blir väldigt mycket till den enskilda individen. Alltså den får ta ansvaret för det här. Vad säger du, Jenny? Är det någonting ni har sett i rapporten om just vad det skulle kanske behöva finnas för åtgärder som kan ge råd och stöd och så?
Ja, men absolut. Alltså det så tror jag också att man ser ju att det är lite som du säger, att det är ju fantastiskt när det är någonting som är självvalt egenföretagande. Men det knepiga blir ju när det inte är ett eget val, utan man kanske tvingas in i någon form av egenföretagande. Och där pratar man ju mycket om att, liksom, att felklassificera som egenföretagare. Det är ju en jättestor nackdel som arbetstagare. Då går man ju miste om det arbetsrättsliga skyddet. Jag tänker också vad som behöver förbättras för att förenkla möjligheterna till att gigga. Hur ser du på det? Ja, men dels så tänker jag ju att det handlar lite grann om att vi vill ju att akademiker ska kunna utföra sin profession tryggt, säkert, bra villkor. Man ska kunna ha möjlighet till kompetensutveckling och så vidare. Och dels så ser vi att det är viktigt att faktiskt tillämpa befintliga regler och system. Att inte se giggandet som någonting som måste särregleras. Särreglering kan innebära sämre villkor och så vill vi ju inte ha det. Du är inne på regler. Vilka regler ser du skulle behöva anpassas? Men det vi tänker där är väl kanske framförallt frågor om socialt skydd. Exempelvis tillgång till socialförsäkringssystemen. Hur ser möjligheterna ut för personer som inte har en traditionell tillsvidareanställning att få ett bra socialt skydd? Jag tror att ganska lång tid så har det varit så att man har anpassat reglerna efter en arbetsmarknad där personer har en tillsvidareanställning hos en arbetsgivare. Men om man då jobbar som egenföretagare eller giggare, har olika gig, kanske kombinerar med en anställning, hur går det till då? Och där måste vi kanske behöva tänka, hur kan vi anpassa reglerna? Anders, du nickar. Någonting du vill infoga i detta och hur det ser ut kring era medlemmar? Ja, men det som Jenny pratade om med trygghetssystemen är ju en helt central sak för alla som har liksom atypiska anställningar och egenföretagare i synnerhet. Och där kan man se att det görs väldigt mycket på politisk nivå. Alltså det har hänt mycket i anpassningen av trygghetssystemen och det pågår just nu en utredning som ska göra det enkelt, tryggt och förutsägbart, som de kallar det. Och jag tycker att det kommer mycket bra förslag, men det finns ett stort men. Och det är att ända sedan 90-talet så har ersättningsnivåerna sjunkit drastiskt. Alltså bara om man kollar på A-kassan så fick man i början på 90-talet ungefär 90% av sin lön. Jag tror 2018 så fick man ut i snitt 53% av sin lön. Så att taken i alla försäkringarna har ju sänkts. Och för de som har tillsvidareanställningar och kollektivavtal så kompenseras det här i väldigt stor utsträckning med allt ifrån tjänstepension till inkomstförsäkring, sjukförsäkringar. Men eftersom att egenföretagarna står utanför partsmodellen så sitter de jävligt risigt till även om systemen blir bättre. Mm. Jag tänker också arbetsmiljön, arbetsmiljöansvaret. Ja, men alltså, vi kan ju se, jag tycker att båda ni var inne på det, att alltså, det krävs väldigt mycket som egenföretagare för att få alla de här bitarna på plats. Och det ser inte vi att folk tar inte det ansvaret för sig själva. För att man inte har tillräckligt mycket information eller tid eller möjlighet att prioritera. För det, någonstans är det så att SCB redovisar att livsinkomsten för en egenföretagare i snitt är 22% lägre än för en anställd. Och de jobbar längre upp i åldrarna för att få det att gå ihop när de blir pensionärer. Och det här är någonting som man behöver ha med sig. Alltså man behöver pensionsspara tidigt som egenföretagare. Du måste sätta av pengar på många olika sätt, och det är att du kan hanka dig fram under en period och leva på friheten och ganska lite pengar. Det är ju svintråkigt, men det biter dig i svansen när du blir äldre. Mm. Helena, du ville flika in något? Men då jag tänker igen att det här visar ju på bredden av de målgrupper som vi talar till, som finns och agerar på gigekonomi. För jag skulle säga många av de egenföretagarna i NOX nätverk hanterar det här. Sen är det klart att det finns alltid de som tycker det är svårt och som inte riktigt vet hur ska jag tänka kring pension och sjukförsäkring och så vidare. Men jag skulle säga att det finns, när vi går ut och frågar och när vi pratar med egenföretagarna, så finns det också en kategori som bemästrar det här. Och det har ju varit våran, alltså vi har funnits i 11 år snart, och för oss så är det ju liksom en del av vår drivkraft att förändra arbetsmarknaden. Och det vi gör i det här communityt, det är ju att varje vecka liksom dela erfarenheter, kunskap, sätta upp seminarier, utbildningar som handlar om, såklart, hur blir jag bättre rent tekniskt i min kompetens kanske, men jättemycket också hur driver jag mitt bolag? Och då handlar det om försäkring, då handlar det om pension, men också
hur blir jag en bra chef för mig själv, liksom hållbarhet och hälsa. Sådär. Så att för oss har det alltid varit, och jag ser att det finns fler aktörer jämte oss som liksom skapar de här nätverken med det här innehållet för egenföretagare. Och det tror jag är viktigt, för jag håller med om att det finns inte på institutionsnivå, finns det inte riktigt paketerat och färdigt och tillgängligt. Och det behöver ju växa fram, för att vi ser ju att den här trenden att köra eget, den fortsätter ju växa. Men det finns många, alltså frihet är ju såklart det vi ser den absolut största drivkraften. Men rent ekonomiskt klarar sig många inom våran bransch, då, IT-konsultbranschen, väl. Och det skapar också förutsättningar att bygga de här liksom, skyddsnäten för sig själv. Men det Jenny, du ville säga någonting. Nej, men jag tycker att det här är ju jätteintressant. Just arbetsmiljö är ju en jätteviktig fråga. Någonting som Saco tycker absolut vi måste satsa mer på. Och jag tänker lite på det som Sebastian också nämnde. Det vill säga att det han såg som utmaningar handlade bland annat om att det är svårt att sära på arbete och fritid. Alltså hur gör man den här gränsdragningen? Men också att man saknar den här sociala kontakten med kollegor. Och det är ju två jätteviktiga delar som är bitar i den psykosociala arbetsmiljön. Och där tänker jag att det blir ju jättespännande nu att se. Det kom en utredning där man bland annat ska se till just det här med arbetsmiljöansvar. Exempelvis i regeringsarbete. Precis, ja. Så att vi kan se liksom lite där. Skulle man kunna fixa någonting i de delarna också? Anders, du vill också säga någonting? Ja, men bara flika in att just, det handlar väldigt mycket om vilka sektorer man kollar på. Ja. Utbud och efterfrågan styr ju. Spetskompetens kommer ju väldigt ofta löna sig att vara egenföretagare. Mm. Det är många som efterfrågar det du gör. Mm. Men vi ser ju väldigt många som är egenföretagare av andra anledningar. För att det passar dem bättre plats i livet eller vem man är som person eller vad det är. Och om vi kollar på våra medlemmar så tjänar man i snitt mindre än vad man gör som anställd och man jobbar hårdare. Man jobbar längre veckor. Och det där är ju en problematik som man behöver liksom prata om. För att det får ju konsekvenser. Och det vi jobbar ju mycket som är att informera, prata om alla de här sakerna jättemycket i våra nätverk också. Jag var ju en gång i tiden frilansande journalist och reser runt i världen. Men jag jobbade ju på jul, jag jobbade dygnet runt, jag jobbade jämt. Och precis som du säger, det blev ju också en stress, det blev inte så mycket socialt. Alla de här bitarna fanns ju där då. Vilket också gjorde att jag lämnade frilansandet. Ja, men, och det är så intressant. Och jag tror att vi måste liksom se den här bredden. Och vi kan liksom inte reducera ner det till att det är så här det är. Utan det finns olika liksom mönster. Men vi tittade bara nu senast efter sommaren. Och det vi ser är ju att merparten av vår affär är ju frilansande konsulter. Och de tar ju i snitt lite mer semester än andra konsulter. Vilket det är jätteintressant. Också är intressant. Verkligen. Och det är ju också någonting som vi har i dialog med de här individerna. Att det är viktigt för dem att styra sin tid och då också få mer fritid. Så att, sen håller jag med. Jag vet att mönstret också kan vara att speciellt i början av sitt eget företagande, då går man in och jobbar extremt mycket. Kanske mer än vad man skulle ha gjort. Om vi tittar framåt då. För vi har ju en pandemi bakom oss. Men pandemin har ju också skapat möjligheter att jobba flexibelt. Eller många har förstått fördelar med att jobba flexibelt. Kommer det här, tror ni, påverka giggandet framåt? Ja. Ja. Nej men absolut, det kan det göra. Jag tror att liksom många av oss har lite kommit över den här digitala spärren att liksom jobba i Zoom eller Teams liknande. Att det är lite enklare just att ta det steget och då kanske man också ser möjligheterna mer med att arbeta exempelvis via digitala plattformar eller som egenföretagare. Men jag tycker också att det vore intressant att se lite grann hur påverkar det här plattformsföretagen. För om nu mer traditionella arbetsgivare och företag har en möjlighet att erbjuda den här flexibiliteten, vad ska då exempelvis digitala plattformar konkurrera med istället? Blir det högre löner? Blir det bättre villkor? Längre semestrar? Det är jättespännande att se. Och Anders, jag tänker på för er som fackförbund. Hur kan ni vara behjälpliga i framtiden för giggare? Alltså en stor del är det vi har pratat om, stöd och rådgivning. Att liksom finnas där. För det kan vara ganska ensamt att vara egenföretagare.
Och då finns vi där. Vi har liksom specialiserade egenföretagarcoacher som man kan få kontakt med, som kan hjälpa till med allt, säkert väldigt likt det som Nox jobbar med också. Liksom allt från hur man ska tänka i att ta betalt till att hitta nya kunder, bygga nätverk, hela den biten. Men sen så tror jag också att, alltså jag tror att facken behöver jobba ännu mer på en digital närvaro. Att finnas på plats på de ställen där liksom giggar befinner sig. Och liksom faktiskt se deras problem. Alltså inte försöka skohorna in egenföretagare i en så här grundfacklig modell som bygger på tillsvidareanställning. Utan att verkligen hitta specifika saker. För en sak som vi pratade om regler tidigare, vad som behöver förändras. Så ser vi att liksom det som man brukar kalla för dataportabilitet. Att man som giggare äger sina egna, sitt digitala CV, sina recensioner som man har fått på den här plattformen. Det är en supercentral del. Det kan vara en sån sak som behöver lagstiftas om. Att man har rätt till de bitarna. För det är det som möjliggör att man kan hoppa mellan plattformar. Och det är helt avgörande. För att en farhåga, det är om några få plattformar blir för stora och kan diktera villkoren för mycket inom olika sektorer. För då är risken att man hamnar i besvärliga situationer där det till och med kan sprida ut sig över hela branscher. Så att det, just dataportabiliteten tror jag är en sån sak som facken behöver, och det har vi pratat om inom Saco. Det är en jätteviktig del. Mm. Jag tänker också på det här, på EU-nivå har det ju kommit på tal att se över konkurrensreglerna för att just förbättra arbetsvillkoren genom kollektivavtal. Och detta inte bara för anställda utan också för de som har ju en vissa förhållande för egenföretagare utan anställning. Hur ser du på det, Anders? Alltså det är inte min expertis med EU-frågorna, men alltså som jag ser det så det här är ett större problem i andra EU-länder än vad det är i Sverige. Därför det har varit liksom egenföretagargrupper som har blivit anklagade för kartellbildning och sånt när de har försökt starta kollektivavtalsliknande sammanslutningar. Men i Sverige har vi, alltså Journalistförbundet har redan frilansavtalet och vad mig vetligen så har inte Konkurrensverket haft några invändningar mot det. Men det är, ur vårt perspektiv så är det väldigt få grupper som där kollektivavtal är en lösning överhuvudtaget när det kommer till egenföretagare. Mm. För det som vi ser är det självständiga egenföretagare som behöver annat stöd. Nej, men det här är ju ett väldigt intressant initiativ och nu får vi ju se lite grann hur den liksom slutliga förslaget kommer landa. Det verkar luta lite åt att det kanske blir ett icke-bindande instrument, det vill säga att det inte blir bindande regler. Men det är fortfarande intressant att följa och det vi har sett liksom från Saco sett är att man måste vara lite försiktig när det kommer till det här. För när vi börjar definiera vad ett kollektivavtal är eller vem som är, vilka parter som kan träffa ett kollektivavtal, då är vi inne i den centrala kollektivavtalsrätten och den tycker inte vi att EUs konkurrensregler ska reglera. Men det handlar ju också lite grann om tillämpningsområdet som du var inne på. Vilka är de här egenföretagarna? Vilka är de som behöver ett särskilt stöd genom kollektivavtal eller kollektiva avtal? Och där tror jag att, liksom, så vi ser det, så är någonting som kallas för falska egenföretagare. De exkluderas ju från regelverket redan idag. Och enligt svensk arbetsrätt så finns det ju faktiskt möjligheter för beroende uppdragstagare att ingå kollektivavtal. Men sen är det ju såklart en intressant fråga. Finns det ett intresse och behov för genuina egenföretagare att gå samman och förhandla kollektivt? Det är ju superspännande. Mm. Helena, jag tänker också, du är ju en gammal giggare, ja, har jag också förstått. Hur ser du på det här med kollektivavtal och just samverkan med fackförbund? Men det jag tror att fackförbund och egenföretagande har stor liksom, utvecklingspotential tillsammans. Så jag tror att vi ser ju också, jag vet att det är många egenföretagare som vi jobbar med som är anslutna, som ser att de får stöd, som är med i A-kassan. Så jag tror att det är helt naturligt att det vi pratar om nu är saker som kommer generera liksom faktiska förändringar. Men jag vill säga det också bara som liksom verkligen hålla med det här om att de plattforms, liksom gigplattformarna, där ser vi också liksom igen, vi ser dem som transaktionsmäklare, de är mer fokus på transaktion. Och där blir ju precis den här inlåsningseffekten som du pratar om, att låsa in en giggare och exkludera den från andra liksom kanaler eller vägar ut till marknaden. Det är någonting som vi tycker är
förkastligt. Och vi jobbar ju med liksom noll exklusivitet, det vill säga en egen företagare får samarbeta med oss men sen liksom gå precis med vilka de vill utöver det också. Vi jobbar också med transparens som liksom en av våra absolut viktigaste så här grundvärderingar. Att vi alltid, vi har ju också då, liksom, till skillnad från att sköta all dialog på en plattform, så har ju vi en faktisk dialog med konsulterna. Men vi berättar ju alltid om uppdraget, om kunden, hur förutsättningarna ser ut. Och sen tillsammans bestämmer vi, men är det här ett uppdrag som känns rätt? Då liksom, offererar vi tillsammans. Och jag tror att den utveckling vi kommer behöva se, för jag tycker det är självklart att man digitaliserar på det sättet som vi gör idag med gigplattformarna. Det är liksom högst naturligt att använda teknik för att förenkla och förbättra även hur man jobbar med konsulter. Men jag tror just det här med inlåsning, med att det inte är transparent, med att man, liksom, man skapar sämre förutsättningar för egenföretagare. Det känns inte som framtiden för mig. Alltså jag tycker att det rimmar liksom fel. Men nu kom du in på det, framtiden. Ja. Hur kommer det här utvecklas? Vad tror ni, plattformsarbetet och giggandet? Hur kommer det se ut? Alltså jag tänker alltså en väldigt central del, det tror jag är att facket eller andra organisationer som har samma målsättningar behöver kliva in i det digitala landskapet mycket mer. Alltså det är väldigt lätt att se framför sig att facket utvecklar egna appar eller algoritmer där man kan börja hjälpa människor att sålla mellan de här plattformsföretagen. Liksom den fackliga solidariteten måste inte handla om att man har kollektivavtal eller går ut i strejk, utan att det kan handla om att man hittar forum och hjälper varandra att undvika dåliga uppdragsgivare, att man recenserar plattformar, man recenserar sina uppdragsgivare, helt enkelt vända på steken och börja utsätta plattformarna för en konkurrens och en press att det här delas i communityt. Om ni inte sköter er så kommer folk inte vilja ta uppdrag här. Och det där tror jag är verkligen en framtid. Och det här skulle gälla inte minst för de lågkvalificerade, där man skulle börja kunna rensa upp i det här genom teknik. Men det är ganska långt från det fackliga idag. Men där tror jag att det finns jättemycket att göra. Mm. Jenny, vill du flika in något? Ja, nej, men jag har ju jättemycket tankar kring framtiden. Det är jättespännande att tänka sig hur kommer liksom gigs ut i framtiden. Men liksom lite som vi har varit inne på, just det här, jag tror också att plattformar kommer i framtiden också ha ett behov av att knyta kompetens till sig. Och då kanske det också blir lite sådär omvänt, att man kanske kommer se mer vanliga anställningar men i en digital miljö. Men vi kanske också ser att plattformar också måste erbjuda den här fysiska eller det sociala utbytet, lite som Sebastian var inne på, att ha lite community places och liknande sådär som man kan komma till. Kommer fler välja att bli kombinatörer, att man väljer att jobba både med en anställning men också att hitta jobb via digitala plattformar eller som egenföretagare. Och såklart också se teknikskift inom flera branscher. Hur kommer det se ut och hur kommer det påverka? Men sen vill jag ju också slå ett slag för just kollektivavtalet. Det är ju faktiskt det bästa sättet att reglera på. Det är mer flexibelt än vad lagstiftning någonsin kommer vara, och det är ett bra sätt att ta hänsyn till branschens behov och inriktning helt enkelt. Någonting du vill inflika? Ja, nej, men alltså jag tänker det som skapar förutsättningarna för hela arbetsmarknaden, såklart även gigplattformarna utvecklas, det är ju att som teknik driver all affärsutveckling idag. Vi har en digitalisering som förändrar alla branscher. Det här är liksom bara en liten del av det. Och det medför att vi får ett större behov av rörlighet kring kompetens. Men en fråga som jag tycker vi pratar för lite om i Sverige, det är ju också behovet av att lära nytt och lära om. Det kommer öka så enormt mycket. Och här tror jag även, det här kommer påverka även hur plattformar funkar, hur aktörer som jobbar med matchning, oavsett om det är rekrytering eller konsultuppdrag eller gig, hur man definierar det. Men behovet av kompetensmässigt att ställa om kommer öka för en organisation och för den enskilda individen. Mm. Så jag tror att det kommer bli en viktig fråga. Det här är ju någonting fråga. Som jag tänker börja redan på lärosätena. Ja, alltså att visst. Få in både digitaliseringen mycket i bredare form än vad som är idag. Ja. Och kompetens. Definitivt. Men också, jag redan. Tror ju också det här. Jag tror att idag tittar man på våran liksom IT-konsultmarknad som jag befinner mig på, så finns det de här stora transaktionsmäklarna som inte riktigt lyckas
Och det de inte lyckas med, det är de här kvalificerade liksom behoven och kvalificerade tillsättningarna. Och därför har det vuxit fram liksom en marknad av aktörer som är mer relationsmäklare, som jobbar med matchning på ett annat sätt, som har ett intresse för konsulten, som bryr sig och vill veta vem just du är och vad du vill göra, både just nu men också följa dig över tid och inse att om 2 år så är det en annan typ av uppdrag som är rätt för dig. Så att jag tror att vi kommer se att båda transaktionsmäklarna, de kommer att behöva förändra sitt sätt att jobba, tror jag. Men vi ser också att det kommer fler och fler aktörer som bygger community, som skapar erfarenhetsutbyte, som skapar social samhörighet, för det tror ju vi också är superviktigt. Och det märker ju vi. Innan pandemin hade ju vi aktiviteter på vårt kontor varje vecka. Nu startade vi igen den här veckan, så nu är vi liksom tillbaka. Men det där är ju, och jag tycker att många egenföretagare, de bygger ju sina egna communities. Men det finns idag också, det finns sammanhang som man tar sig till, för man får ett utbyte. Det är både det sociala men också relevant. Anders? Ja, men precis där. Jag tror ju att kooperativa sammanslutningar har en stor framtid. Där större grupper av egenföretagare slår sig samman, fungerar som plattformar. Uppdragsgivare kan höra av sig till de här liksom, kooperationerna. Där en del av liksom, insatsen, men ofta mindre än vad konsultmäklare och sånt har, där det delas upp inom kooperationen och där uppdragsgivaren också vet att ja, men det finns kompetens inom det här klustret. Det tror jag är någonting. Jag vet att det finns redan, liksom, jag läste om något som finns i Norge, och det finns garanterat den typen av saker i Sverige också. Men det tror jag är, för det är också ett sätt att säkerställa kompetens inom nätverk. Och det har ju inte de klassiska plattformarna. Det är som sagt en blind date varje gång, och det är problematiskt. Jenny? Nej, men jag måste ju hugga just på det här med utbildning och kompetensutveckling, såklart. Det är något som vi på Saco tycker är otroligt viktigt. Och jag tror framförallt att många akademiker tar ett stort eget ansvar för sin egen kompetensutveckling. Men där ser vi också att det finns ett behov exempelvis av att tänka sig kring hur ser utbudet av utbildning ut på högskolor och yrkeshögskolor. Det måste ju faktiskt funka för akademiker också. Hur tänker vi kring avdrag för validering och utbildning för egenföretagare? Hur tänker vi kring det här nya omställningsstudiestödet? Hur anpassar vi det även för egenföretagare? Så att det här är en jätteviktig fråga. Mm. Jag känner att vi får ha er i en panel igen och fortsätta den här diskussionen. Och vart vi är på väg i framtiden, helt enkelt. Mitt namn är Caroline Cederqvist. Jag säger tack till Jenny, Anders, Helena. Och hela rapporten går att läsa förstås på saco.se. Tack för idag!